Hela tiden känns det som, och det blir jävligt, och Facebook är ju starkt, ja. Alltså det påverkar ju, och då blir det jävligt läskigt tycker jag, alltså när media har mer makt än, alltså det är inte den tredje statsmakten längre, det känns som det är den första statsmakten idag. Exakt, ja. Det är vad jag känner, ja. Och det gäller inte bara typ Facebook och det här, det gäller ju liksom tidningar eller deras nätupplagor och såna här grejer, det är jävligt styrt. Så det är ju skendemokrati vi lever i, så är det bara. Ja, du har den uppfattningen. Ja, absolut. Jag menar, det sa jag där Mao Zedong, att det var en skendemokrati. Och det stämmer mer än någonsin, tycker jag. Ja. Jävligt skrämmande. Som sagt, jag är för Trump. Ja. Så är det absolut. Det är den första president som inte har startat några nya krig. Han kan ju inte vara helt dum i huvudet, så jävla lätt är det bara. Man blir inte president om man är helt... och jag hoppas att han fortsätter. Det är vad jag känner. Men som sagt, just det här med mediestyrning gör ju att det blir läskigt. Ja. Så, jag känner. Ja. Har du någon egen kritik mot Trump däremot? Är det något du missnöjer med Trump? Nej, faktiskt inte. Alltså, nej. Alltså, då blir det ju personangrepp och frisyrer och grejer, och det skiter jag egentligen i. Ja. Så att, nej, jag känner att han har gjort så mycket jag vet. Nu bor ju inte jag där, så jag behöver ju inte... De kanske tycker att Löfven är skitbra också i USA, inte vet jag. Ja, det menar så, ja. Men det jag känner är ju att jag tror att han gör ett jävla bra jobb. Mm. Faktiskt. Men kritiken i Sverige, vad tycker den består av? Finns det någon, alltså... Då blir det ju jävligt PK igen. Vi blir matade med massa grejer. Och så tror vi att det är på vissa sätt. Och sen, jag tror inte på hälften av det som presenteras i Sverige om hur Trump är. Ja. Jag tror inte heller att Obama var så jävla bra som de säger. Han var jättebra, han gjorde ju många grejer, så ingenting att snacka om. Ja. Men det blir liksom... Ensidigt? Ensidigt. Nu kanske jag lägger ord i munnen. Nej, men det är sant. Det är precis det. Ensidigt och jävligt snedvridet. Lite så. Men om man säger som en statsmakt då? Alltså om man pratar om media. Alltså det han har gjort till exempel med Twitter, det är ju något som man kritiserar Trump för. Han använder Twitter liksom som sitt, vad ska man säga, som sin spibbelbord. Ja, alltså, ja, precis. Han får ut alla sina tankar och åsikter etc. Ja. Och nu dokumenteras ju även det för, alltså för framtiden, för historieböckerna, alla inlägg man gör. Ja. Men... Ja, tja, Mattias. Louise, ja. Nej. Kan vi kissa här? Ja, gör det. Det kan ni säkert göra. Ja, det går säkert jättebra. Ja, men vi är åsido. Men fan vad ödmjukt det är som alltid klart på kissa. Ja, vad ska jag säga? Det är inte min gata. Nej. Nej, men det menar jag så här att det kanske bara är en reaktion också på att det han väl säger kanske inte kommer fram i medierna på det sättet som han avser. Precis så. Och jag menar, alltså jag tycker det är smart att han använder Twitter, för jag menar det är ju så, det når ju också fram på samma sätt som Facebook och alla de här. Ja. Så det är skitsmart, han är ju liksom, han är ju smart. Och då får han ju också fram sin sida som sagt då, lite mer osensurerad. Sen kanske det censureras där också såklart, men vad fan ska han göra? Alltså han måste ju. Vad har du för egen bakgrund alltså till media? Du nämnde ju kort här att du har ändå lite kort bakgrund. Ja, men jag har mycket, alltså jag har ju jobbat faktiskt med dagstidningar när det är nu känns det som det är rätt inaktuellt med dagstidningar, men jag tror jag började 97 eller någonting sånt, och så jobbade jag väl fram till 2017 med tidningar och radio. Och sen, alltså vi använde ju också Facebook och så väldigt mycket, för vi märkte ju vilken genomslagskraft det hade. Och det blir lite så att det jag skrev som kom ut på Facebook, det var sant på något sätt. Man hade inga egna tankar, vänta, stämmer det här? Nu menar jag inte att jag ljuger, men vad jag menar är att det jag skrev var verkligen, så här är det. Mm. Man ifrågasätter inte på något sätt. Det som står på Facebook är sant. Mm.
Och det blir också jävligt läskigt då, om den är vriden mot liksom, någon viss person eller något land eller vad det kan vara. Så att, ja, nej, men jag har ju sett effekten väldigt nära när man skriver saker eller yttrar sig. Att det tar fäste. Att det tar verkligen fäste. Ja. Jag vet inte om du kommer ihåg, vi gjorde en så här, det här med uteliggare, att man skulle bjuda på en kopp kaffe. Ja, det känner jag igen. Ja. Jag startade upp det där, jag läste om det, att de hade gjort det i USA. Då skrev jag samma historia på Facebook, fast på en svensk variant då. Och då hade vi över 1 miljon läsare som hade läst det här inlägget på 3 dagar. Och jag tror att det var 70-80 000 delningar. Så det slår ju hårt och man tror på allt som står. Det var väldigt bra, för det var många som fick kaffe antagligen, ja, och macka. Alltså, då får du en positiv. Ja, men om det då är så att man har en annan agenda och vill tala om att den här killen ska ni inte rösta på, eller den här killen har gjort så, eller tjejen har gjort det där, då blir det ju läskigt. Så, för lite granskning, de har för mycket makt. För idag har de mer makt än vad politiken har. Så är det bara. Men vad ska läsarna göra i sin tur då? Alltså, man måste nog kanske vara lite mer kritisk och börja leta upp. Är det verkligen så här? För det blir ju så. Om jag skriver att någon har snubblat på den här trappan, då kommer alla tro det. Och sen har jag bara dragit en story. Det är lätt, va? Och det är precis samma sak när det gäller politiker och så. Man tänker inte efter. Kan det verkligen vara så här? Kan det vara så att han dricker klorin för att få bort... Alltså, istället för att säga att han kanske gör det här av ett syfte, ja, och säger de här sakerna. Precis. Så att jag tror att man måste nog börja lite mer källgranskning och vara lite mer kritisk till det som står. För idag sväljer man allting med hull och hår. Och det är läskigt. Mm. Det här med krigen som nämnde, för att, ja, det är ändå det som jag tycker att det är kul att, som du säger, du är trampanhängare. Ja. Men ändå lyfta så här, okej, okay, men kan man se någon kritik kring det som man själv tror på? För att det är ändå så här, självrannsakan är ju... Såklart, absolut. Ja, men alltså, han hade säkert kunnat gjort bättre saker, men alltså, det jag sett, de stora sakerna är ju fortfarande att han håller USA är ett krigiskt land, så är det. Men han håller USA borta från det här och ändå sköter förhandlingar bra med länder då, som är diktaturer och grejer, och han försöker lösa det också. IS försvann. Ja, till exempel. Ja, till exempel. Och han diskuterar ju med Nordkorea också. Och jag menar, första amerikanska presidenten att besöka Nordkorea. Precis. Bra kontakt. Sen får man hitta på varför han har en bra kontakt med Ryssland. Men han har trots allt en bra kontakt med Ryssland. Och det är väl jätteviktigt att de två största har bra kontakt. Ja, det var många rykten som florerade kring att det skulle bli skogkrig med Ryssland. Ja. 2016. Ja. Men grejen är fortfarande, killen är ju slipad, så är det bara. Politiker ska vara slipade. Och det, han lyckas ju faktiskt med det här. Men hur ser det ut då, om man tänker, det gjordes en utredning på kontakten med Ryssland. Ja. Vad utmynnar det? Alltså, jag tycker, då blir det ju igen det här jävla pajkastning och skit som de hittar på. Bra, killen har en bra kontakt med Ryssland och vice versa. Suveränt, då slipper vi att ha massa jävla bomber som flyger över. Skitbra. Men det här med krigen, avslutar krig och så vidare. Ja. Alltså han avslutar IS. Ja. Sverige tvärt emot, som ser Trump så mycket. Ja. De gav ju lägenhet. Ja, precis. De jobbar precis åt andra hållet. Media har mer makt än politikerna. Facebook styr världen, så lätt är det. Och övriga medier hänger på. Och kör de här dreven och påhitten, och för folk har ingen, tyvärr, alltså man kollar in, man har ingen källkritik, man kollar inte, kan det här verkligen stämma, utan det stämmer när det står på nätet, så är det. Och det är våran största fara idag. Men när man pratar om så här faktagranskare och så vidare, är de opartiska? Nej, det tror jag inte. De är lika smittade som vi andra, så är det. Alltså det är ju så här, man är rädd för en zombieapokalyps, och det är precis där vi är. Folk är liksom, vi ser inte, vi hör inte, vi känner inte, vi går i våra telefoner hela tiden. Och allt som bara vi matas med, det stämmer, så är det. Det är bara så, ja, att man är okritisk. Ja, men, ja, precis. Och det, jag tror att det gäller faktiskt för de här granskarna, de är så smittade. Så de ser inte heller, alltså, problemen, för de matas dagligen med det här. Hur känns det att New York Post, som ändå är en av USAs större dagstidningar, ja, att Facebook censurerar New York Post när de avslöjar en korruptionsaffär kopplat till Joe Biden? Ja, men då är vi ju precis där. De väljer ju liksom sida på något sätt, och sen så matar man oss med den sidan de har valt. Och svensk press har ju också funkat likadant.
alla ska tycka så här. Och då matar vi på och så, ja, och sen köper vi det. Men vem är det som säger till när media säger en sak men de har fel? Vem är det som säger till att, alltså att vi gör om vi gör rätt? Vem är det som säger det i samhället idag? Ja, är det någon som gör det? Det är det jag försöker ta reda på. Jag tror inte att det är någon som gör det. Alltså nu, idag är det pengar i makt, men det, alltså det, makten är ju idag, alltså man jagar mera makt än pengar på något sätt. Det är liksom bättre att kunna påverka alla och tycka det jag tycker, så ska alla tycka. Ja, man kontrollerar olika, ja, maktverktyg, ja. Att det är nästan viktigare än att ha en miljon på banken. Absolut, det tror jag, det tror jag. Och få, jag menar, och du vet ju hur folk är, alltså du ska ha 100 likes och då ska du tycka någonting jävligt bra som alla tycker. Mm. Alltså hänger du på alla de en här. En ström. Ja, precis. Ja. Men det här när man nämnde att, som Donald Trump, han sa ju till och med Federal Reserve var ett stort hot, större än Kina. Och ja. Det är ju, då handlar det ju kanske mer än att bara äga pengar och faktiskt kontrollera främlingskapen. Ja, lite så. Lite så är det nog. Är det här någonting som de andra politikerna, som Joe Biden, känns som individ, alltså politiker som kommer ta tag i det här? Han har suttit i senaten sedan 1972. Nej, det tror jag inte. Alltså det är så, alltså folk tycker ju att det här ska jag ta tag i och det här ska vi göra och man lovar massa saker. Och sen när du väl sitter i makten så är det så, makten liksom på något sätt tar över den här människan. Så jag tror att i slutändan blir alla likadana oavsett. Men för en annan sak man har tagit upp, det är det här att många av de här politikerna som har suttit i presidentadministrationen de senaste åren, de har ju blivit miljonärer, ja, vid makten. Såklart. Donald Trump var ju redan miljonär. Ja, mer än det. Ja. Ja. Men har du fått den här uppfattningen att han avstår nu pengar för något annat mål, ett annat syfte? Alltså förstår du, att en miljonär kommer in och spenderar sina miljoner istället för att komma in i politiken och bli miljonär?